are you going? To war, my son. I'm going with you. No. But why? Why? Daddy, look, I can hold on to that eagle. Oskar. Tyst. Oskar, jag sköt ju dig. Ja, men jag är en annan person. Du sa ju why. Du är ju samma person. Vadå why? Du säger så här, where are you going? Så när vi gick ner för trappan, då säger du så här, why? Ja, men kan jag säga gråt? Ja, för att du fick ett skott i dig. Ja, och sen skulle jag vara en annan person. Ja, du sa ju ändå why. Kan jag filma du? Stanna. Sluta då. Får jag prata? Det här måste vi lägga in på YouTube, vänta. Nej. Jo, när ni bråkade på skit.